Fan, har inte du då i hemmen? Ja, nya spanska. Men du bor ju hos din pappa den här veckan. Då kanske du kan... Eller då kan vi åka buss tillsammans. Är det där en... Kan jag få den? Ja, okej. Okay. Chilla. Vänta, du får vara lite försiktig. Bara, när? Så du inte, igår. Och du säger inget till mig? Vad ska jag säga till dig? Ja, jag har köpt en ny väska. Hur? Alltså, vadå? Det är inget mer. Nej, alltså han skriver bara vad han vill ha för bilder så skickar man det. Och så får du Swiss? Ja, exakt. Alltså, på riktigt, jag kan be honom lägga till dig. Du behöver inte bestämma dig nu, men du kan ju fundera på det. Det är ju jättelätt för att tjäna pengar. Men är du inte rädd att han ska lägga upp dem någonstans? Jag skickar till mina föräldrar. Alltså Charlie, varför skulle han skicka till mina föräldrar? Han är inte dum. Alltså på riktigt, jag tar ju aldrig bild på mitt ansikte. Så man ser ju inte att det är jag om det skulle spridas. Och vita lakan. Alltså det kan vara hos vem som helst. Det är liksom ingen fara. Är du dum eller han har ju ditt nummer? Men alltså Charlie, du skulle må så bra om du inte övertänkte hela tiden. Det är lugnt. Herregud. Det är inte lugnt. Ja, vi ses imorgon. Hej då. Mamma? Mm? Bli inte arg nu, men kan jag snälla, snälla få byta upp min mobil snart? Klart att jag inte blir arg, älskling. Vadå, är det något som inte funkar med den? Nej, men kolla bara på den. Ja, vi kan byta skärm igen om du lovar att använda skalet den här gången. Men det är hela mobilen som är gammal. Älskling, seriöst. Du pratar om att byta upp det som om någon står på stan och delar ut gratis mobiler.